Välkomna till Gravid vecka för vecka, Emma och Jonathan. Och nu är vi här. Ja, nu är vi här. Nu har vi kommit hela vägen hit. Ja. Men det känns så skönt att äntligen vara på andra sidan. Var ska vi börja egentligen? Hur ska vi inleda det här idag? Jag vet inte, det har hänt så mycket känns så. Det har det verkligen. Vi kan ju ta det från början, från där vi slutade. Mm. Att jag var hemma och filmade. Mm. Och du ringer och säger, nu behöver du komma in. Ja. Och så alltså från att jag blev inlagd. Från att du blev inlagd, ja. Ja, exakt. Jag fick ju kortisonsprutor och började ju... Det var väl också att jag hade kommit så långt som jag började känna av. Men jag skulle in till sjukhuset och ta den andra kortisonsprutan. Men då hade min läkare sagt, känner du minsta lilla så hör du av dig. Så då ringde jag förlossningskoordinatorn på morgonen för att jag skulle ändå in till sjukhuset och ta den andra kortisonsprutan. Och då berättade jag lite hur jag mådde. Och då sa hon, men kom in tidigare så kollar vi din livmodertapp. Och då fick jag komma in tidigare. Så då var jag faktiskt på akuten för gravida och nyförlösta. Nu låter de lite där uppe. Vi har kameror på dem där. Bilbevakt. Bra grejer. Ja. Nej, och då, den hade inte minskat sig. Men eftersom att jag mådde som jag gjorde och så ville hon inte riktigt skicka hem mig. För jag skulle ju på... tillväxtultraljud dagen efter. Men man var ju orolig och jag hade gått långt. Liksom, och man, min förra förlossning gick väldigt fort och den här skulle ju inte dra igång. Så att, ja, då sa hon att vi håller dig kvar för observation. Så du blev kvar på BB då? Ja, under natten ju. Och så ringde det med så här, men jag blev kvar här så jag hämtade en avali. Och... Ja. Så det var väl där det började egentligen? Ja, så var det ju. Och dagen efter så... packade jag ihop, det var ju det här ni såg i förra klippet, men packade jag ihop alla grejer och åkte in. För det var väl lite att man hade på känn att nu är det väl ändå ganska dags snart om de väljer att lägga in dig under natten. Så visste vi inte, vi kunde gärna bli hemskickade, men jag tänkte jag med grejerna i bilen ifall och sådär. Började du gråta då? Jo, jag blev så stressad så jag blev helt tårögd. Men det märktes inte när du kom in för att vi hade ju vårt... ja, ultraljud dagen efter då. Ja. Så då gick jag ner från BB till mottagningen där vi skulle göra ultraljudet. Och Jonathan kom ju dit. Mm. Går jag ringde pappa på vägen. För det kunde ju vara att det var havandeskapsförgiftning och allt möjligt då ju. Så jag var typ mer rädd för de grejerna. Ja, och ringde jag pappa, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Och så började jag storlipa i telefonen. Nej, det sa du inte till mig. Nej. Mm. Behöver du inte stressa upp dig i onödan, kanske? Nej, det var skönt. Det var lugnt. Nej, men jag hade lite proteiner i kisset också. Ja. Så det var ju bland annat det de tog hänsyn till. Lite sådana grejer. Men så kom jag in och så får vi gå på ultraljudet. Mm. Och våran läkare hämtar oss där och så får vi... Eller så börjar han ju kolla livmodertappen och lite sådana grejer ju. Och han visste ju att jag var inlagd på BB då och frågade hur jag mådde och... och sådär. Och sen skulle han mäta flödena. Så det var ju liksom inbokat det här. Det var ju inte för att jag var inlagd då. Utan... nej, det var ju ett bokat ultraljud. Och då gick vi ju på ultraljud nästan varannan dag i alla fall under den senaste 2 veckorna. Där. I alla fall kollade min livmodertapp. Ja, exakt. Mm. Och då så började de mäta flödena till barnen. Och det såg bra ut på 2, men den tredje så kunde de inte riktigt mäta. Det var väl svårt med de som var enäggs att se vilken som gick till vilken typ. Vilken navelsträng typ och vilken anslutning de hade och sådär. Så då hittade de inte riktigt. Men de hittade en punkt de mätte på och där var flödena ganska dåliga. Och de mätte flera gånger, gång på gång på gång. Och så fick det komma in någon annan läkare som kontrollmätte också. Och så, sen så sa de, men vi får sätta oss ner och överlägga detta. Så då blev vi kvar i rummet där lite. Och så, utan att ha någon aning om vad som skulle hända. Mm. Nej, men hon var ganska, för att man förstod ju att varje timme, varje dag var liksom viktigt att ha dem inne i magen. För att födas i vecka 31 är ju väldigt tidigt. Mm. Och ja, han ville ju gärna ha dem kvar, vår läkare. Egentligen skulle jag ju gå till vecka 34 om det gick. Men hon var ganska bestämd, hon som kom in och bara, men nu måste vi utgå från det vi har nu. Idag liksom. Ja. Och så gick de ut och överläggde då 3 stycken. Och sen kom de in och så pratade han lite grann och så sa han, det innebär alltså att vi kommer vilja plocka ut dem idag. Så då. Och då blev du skitledsen. Jo, men det var en lättnad. Alltså det var verkligen så här,
eftersom att du mår som du gör, eftersom att plöderna ser sämre ut. Och vad var det mer? Ja, men, jo, istället för att typ ringa in alla på natten för att mitt vatten går eller för att jag blir sämre, så kunde man liksom tillkalla all personal på dagen då, även om det var ett, det räknades ju som ett akut kejsarsnitt, så var det ju ändå lättare att tillkalla all personal då, tänker jag, än mitt på natten. Än mitt på natten, ja. Ja. Men ja, det var verkligen helt sjukt när han bara, så därför kommer vi plocka ut dem idag. Och jag hör han säga det, alltså jag hör det i huvudet precis hur han sa det, och sen därför kommer vi behöva plocka ut dem idag. Liksom, så. Och det var verkligen... Förlåt, vad sa du? Nej, jag skulle säga, det var verkligen sån lättnad. Och det var så fint på något sätt ändå. Ja, det var det. För vi var ju, eller framförallt du, jävligt trött på den här graviditeten. Alltså i slutet var det ju, ja, som ni har sett här, men väldigt hemskt nästan. Ja, men det var, det kändes som att jag skulle sprängas. Alltså jag kunde inte stå, ligga eller sitta skönt. Nej. Och jag kände att jag kommer för alltid vara gravid. Så då var det bara upp till BB. Jag skulle få magnesium för barnen. Hur var det, magnesiumet? Alltså, ja. Ja, men för det första är jag svårstucken. Och det är klart att man fick panik då, så mina... Vad heter det? Benar bara gömde sig väl. Du fick ringa dit narkosläkare och grejer och stack dig typ 10 gånger innan de fick in den här infarten då för att kunna ge magnesium. Magnesiumet gav man väl lite för att... Det var någonting för barnen. Ja, det var något för barnen. Alltså, utvecklingen för barnens skull var bra med magnesium, och det var inte lite heller. Det var ju säkert 4 deciliter liksom. Det var väl 20 i varje. Liksom. Eller så här stor kanske. Så hur kändes det då i kroppen? Nej, men det var fruktansvärt. Eller man blev så himla varm typ. Det var som en varm våg genom hela kroppen. Och känns som ögonen skulle poppa ut. Och känns som att jag kissade på mig. Men sen när jag hade fått i mig allt så skulle jag ju duscha och skrubbas. Så då fick du hjälpa mig. Men sån här, vad säger man? Ja, men desinficerings-wipes på något vis var det. Du öppnade en plastpåse med sådana här wipes så att du skulle bli desinficerad på kroppen också, för att det inte skulle komma några bakterier och sådär i operation, eller under operationen och sådär. Och jag fick ta på mig läkarkläder, eller sådana här kläder, och sen blev det även en sån här mössa och grejer, så man kände sig som en läkare när man gick in där i rummet. Och jag fick väl lägga mig på den britsen, och så körde de ju upp mig till operationssalen. Gick du bara bredvid då, eller? Ja, jag gick bakom. Det var helt sjukt vad mycket folk det var och vad professionellt det var under operationen och innan operationen och runt omkring där liksom. Det var ju som två, då rullade jag in det i operationssalen, och då var det som två rum typ. Så var det först operationsrummet, och där var ju typ, jag räknar om det var 14 personer inne i det rummet. Men sen var det ju ett rum jämte, det var minst lika många där, och det var ju allt från barnmorskor, läkare, sjuksköterskor, undersköterskor, narkos. Det var någon som bara tog noteringar, eller det heter, som antecknat saker, och någon som hade koll på inventariet, och så sen så var det ju en barnmorska per barn typ där inne också. De var väl fyra, plus, de var ju ett team per barn, så de var fyra per barn. Per barn i det rummet jämte, men sen var det ju 14 då som hade hand om dig och operationen liksom. Så var det typ 25-30 pers i det där vi var liksom. Och jag är så glad att vi har en sån fin upplevelse från förlossningen. Det hade jag inte från förra förlossningen. Så att nu när jag liksom tänker på det, det var så fint. Och det var ju inte kejsarsnitt förra förlossningen. Nej, det var inte. Och det gick väldigt fort liksom. Och även om det här var en sjuk upplevelse, och det var så läskigt när man rullades in där i rummet, och det var så mycket folk, och det kändes som i en film typ. Och folk... Det var som en film att vara där, kan jag säga. Jag tror att kejsarsnitt, alltså det var nog som ett vanligt kejsarsnitt. Det kanske var lite mer folk i det rummet, men ja, det var verkligen så att alla gick igenom typ vad de hade för roll, och så gick de ju igenom typ alla grejer så att det var preppat. Exakt. Och då kändes det så läskigt att ligga där och att allt skulle göras för mig typ. Och sen fick du ju någon spruta i ryggen. Du fick sitta upp först med bara den här rocken på dig, eller vad det var. Eller så här. Det var läskigt. Ja, fick du spruta i ryggen. Och den gjorde ganska ont, va? Eller? För du blev tårögd igen, eller du började gråta där inne igen. Nej, det gjorde inte ont, skulle jag inte säga. Det var väldigt obehagligt. Man kände ju så här hur det där sprutades in i kroppen.
Och så var det nog lite panik typ att så här, men jag kan inte bara, nej jag vill inte det här. Alltså jag visste ju vad jag skulle gå igenom och alla människor runt omkring mig och det var någon som höll mig i händerna och typ peppade mig och stod någon bak, sprutade in det där och ja, och sen visste man ju vad som skulle ske och det var jätteläskigt. Alltså jag var ju orolig över barnens hälsa och hur allt skulle gå. Och först så var det ju narkosläkaren, han ville ju se till så att jag inte kände någonting såklart. Så då drog han ju typ med några papper här. Och sen men det var ju papper med kallt vatten bara för att du skulle känna vad, om det var kallt. Han frågade, är det kallt? Du bara, ja det är lite kallt. Men jag vet inte. Här jag då, är det kallt här? Ja men det var så svårt och för om jag säger att jag inte känner någonting. Tänk om de skulle börja skära i mig och så känner jag det. Mm. Så det var jättesvårt att avgöra, känner jag det här eller inte. Så han drog ju här flera gånger på magen och då hade jag fått skynket. Han var jättegullig, alltså man kände trygghet av honom faktiskt. Mm. Han narkosläkaren, han höll också mig i handen lite och så drog han där fram och tillbaka. Så jag tror att det står faktiskt i min journal att det tog lite lång tid för... Nej men att den att verka. Ja, precis. Men sen då kom ju läkaren in, han som vi har haft hela tiden. Det var också ganska härligt. Ja, det var sån trygghet. Men samma läkare som vi har haft under det halvåret, vi har gått på de här ultraljuden och han har varit så himla bra. Mm. Och ja, men, det har ändå varit en läskig resa. Ja, det har det ju ändå. Men han har alltid varit så trygg och alltid liksom, hur mår du Emma? Han har alltid frågat dig och sådär. Så bara, jo, men alltså. Så här. Jo, men han har alltid sett om det har varit någonting. Alltså, ibland har jag typ inte orkat och bara såhär, jo men det är bra. Och han bara, är det verkligen bra? Är det verkligen bra? Och så, liksom, bara, nej. Och så började man gråta. Och sen träffade han ju jättemycket folk såklart. Men det kändes verkligen som att han var mån om oss. Och att vi skulle ha det bra. Att allting skulle kännas bra hela vägen. Så när han sa att det är jag som gör snittet. Det var så sjuk känsla. För han hade utstrålat lite i alla fall tidigare. Att han gärna ville göra snittet. Men att han skulle iväg på semester. Och inte skulle hinna till den egentligen inplanerade. Alltså när... Vad säger man? Bedövningen. Eller jag skulle inte känna något på... Från magen och neråt. Och de tippade ju mig lite då också. Alltså de, ja, just det. Och det sa narkosläkaren så här, det här kommer kännas läskigt. Och började inte jag skaka då? Jag har ju typ ett svagt minne av att jag skakade. Han sa att man kunde göra det. Och då blev det verkligen som att ögonen skulle poppa ut. För att hela min kropp började ju långsamt försvinna liksom. Mm. Och, så då fick de ju tippa upp mig lite och sådär. Men det var ju en väldigt läskig... grej. Men då kom ju han in i rummet precis då också. Och sen, jag såg ju inte det här, men han satte något på min mage. Ja, det här var ju helt sjukt. Det var så här, för eftersom det tog så lång tid och du inte kände bedövningen och de började nästan prata om, okej, men då får vi sätta dig upp igen och ta en till sprut och göra om bedövningsprocessen lite. Så där. Och det vill man väl helst inte göra, ge för mycket bedövning och sådär. Men då kom han in, läkaren som vi har haft hela tiden, och de började, ja men då var väl då de hissade upp dig lite för att det skulle rinna åt rätt håll typ, eller det var typ något sånt där. Jag är inte helt säker. Det var någonting i alla fall med bedövningen, att man behövde tilta upp dig lite. Och så kommer han in med en, ja men säg en sån här lång pincett som var liksom spets i ändan, alltså var typ som en knivspets i ändan. Mm. Och så ser jag han bara sätter den, trycker in den 2-3 centimeter i magen liksom. Mm. Och så håller han den där och så tittar han på dig. Hej, hur mår du Emma? Och du bara, ja, jo bra. Och så, jo men så sa han det, sen bara, känner du någonting annorlunda? Du bara, nej, vadå? Eller vad ska jag känna? Och så flyttar han på den. Känner du att det trycker någonstans eller gör lite ont kanske? Nej, jag känner ingenting. Då kör vi. Och sen bara en minut senare hade du blivit uppsnittad liksom. Ja, för jag kommer ihåg det så här, efter att vi pratade då. Det kändes som jag hörde barnskrik direkt. Jo, men det gick ju så fort från att han sa, för att de ville ju göra det medan bedövningen var som bäst säkert då. Så då var det ju verkligen, om inte du kände det där, då kände du inte snittet. Nej. Så var det ju lite. Men såg du när de la snittet? Nej, jag tittade faktiskt inte. Jag tittade på dig. Jag höll om dig. Ja. Men sen sneglade jag lite när jag sprang emellan sen när de sydde ihop dig och sådär. Då tittade jag lite sådär, men jag kände att det inte var något för mig kanske. Eller nej, så. För han sa ju jag var inte så noga med att just... Ångrar du det? Nej, inte du. Nej. Det bara känns... Jag vet inte, i och med att jag såg lite hur det var så tänkte jag att det var nog bra att jag kanske inte tittade helt. Jag tittade lite
Det var ju som en lampa som det speglade sig i, så att jag kunde liksom, om jag tittade i lampan så kunde jag se det liksom. Ja. Men också så här, innan allt hade, jag var ju fortfarande orolig och sådär, så då vågade jag inte titta något i början. Jag sneglade en gång och så bara, nej, det är inget för mig. Nej. Men sen när jag såg dig gå runt i rummet så här, och jag såg att du var glad, och läkaren så här böjde sig över skynket och sa till mig typ, de är så fina, och så var han så här glad och mm. Och då kände jag bara att nu kan jag koppla av och bara ligga här. Mm. Alltså då bara njöt jag av att titta på dig gå runt där och var typ jätteglad. Och, ja, det var fint. Alltså det var jättefint verkligen. Nej, men det kändes jättebra. Så att de plockar ju ut barn efter barn där. Och de kommer ju med ett par minuters mellanrum. 15:37, 15:39 ringer min pappa här på FaceTime med vår dotter. 15:37, 15:39, 15:40 kom han, så det var bara några minuter. Så du fattar hur fort det gick då. Mm. Att liksom plopp, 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 ut mellan 4 minuter. Och sen det som tog lång tid, det var ju typ att sy ihop dig. Ja. Ska jag säga. Att ta liksom de här lagarna, det tog ju säkert en halvtimme eller någonting. Bara sy, 20 minuter, en halvtimme. Eller? Mm. Ja, jag kommer inte ihåg, jag har ingen tidsuppfattning. Nej, jag förstår det, men något sånt i alla fall. Ja. Det var ju det som tog lång tid, ta ut barnen gick ju skitfort liksom. Och då var ju du i rummet bredvid. Ja. Eller, Och då fick i alla fall ett, nu kommer jag inte ihåg vilket det var, men det måste ju varit Noah, för han kom ju ut först och lades på första. Nej, Lennon. Lennon var det då. Lennon fick andeuppehåll där i några sekunder. Mm. Det var därför han fick en lite sämre skala. Och de sa i alla fall att det absolut var ingen fara liksom, för de blåste väl igång gångandringen då på något sätt. För först så kom jag alltid ut och, alltså jag hann nog inte ens reagera. Det gick så fort allting, från att det inte var bra då tills att det var bra. Så att jag stod väl vid någon annan barn och så jag såg inte ens förloppet liksom. Nej, okay. Var han blå då eller? Ja, då hade han blivit blå. Oj, Så att då hade han ju verkligen andningsuppehåll liksom. Och då hade de en blåst igång då. Men det är väl jättevanligt tydligen. Eller? Sådär, sånt händer. Men han fick lite sämre skala för det då. Och sen har det ju hängt med honom lite egentligen fram tills nu, för någon vecka sedan bara. Men han var ju minst också. Han vägde ju 1535. Ja. Vägde han när han kom ut. Sen gick han ner till ungefär 1400 då, för man går ju ner lite efter ett tag. Så det var det väl minstingen helt enkelt. Men annars så var ju allting bara positivt. Mm. Jag fick ju egentligen se barnen första gången. Men dels att jag, när jag såg att allt såg bra ut och att du var glad och läkaren tittade på mig och sa att de är så fina, då sneglade jag ju i lampan så att jag kunde se. Så att jag såg ju livmodern liksom. Mm. Jag hann inte se dem. Det var också konstigt. Vadå? Livmodern. Alltså de brukar alltid... Nej, inte livmodern, jag menar moderkakan. Ja. Jag hann inte ens se dem. Jag vet inte var de tog vägen ens. Nej, och det var ju också någon konstig grej. Typ att de sa ju att... Just det. Vad säger man? Alltså, navelsträngen är ju fäst i moderkakan. Och den är väl vanligtvis fäst liksom mitt i moderkakan. Och enäggstvillingarna då delade ju moderkaka. Och då var liksom den enas fäst i vävnaden. Ja, i sidan. Så om det hade brustit ett kärl där, så hade ju tillförseln till den trillingen kapats helt. Mm. Så då hade det blivit jättekritiskt, men nu hade det ingen betydelse för att det, ja, det var ingen skada. Det var ingen skada som hade varit, så nu var det ju, spelade det absolut ingen roll. Nej, men det var väldigt, väldigt, väldigt ovanligt också. Ja. Om inte det var ovanligt nog med massa här grejer här, så var det väldigt ovanligt att navelsträngen var fäst vid sidan och i vävnaden till moderkakan. Ja, just det. Så... Ja, det var lite sjukt. Ofta så brukar de väl sitta i mitten båda två då, men den hade liksom fastnat på sidan av den. Ja. Skitläskigt. Konstig grej egentligen. Men det jag skulle säga, jag såg barnen första gången när de skulle köras från rummet. Mm. Så då kom de förbi mig så att jag liksom kunde känna på dem och se dem. Och sen så rullades jag till uppvaket. Fick 5, men du inte fick se alla 3 då? Nej, bara det tror 2. Jag inte. Nej. Det var jag inte fick se. Jag vet inte. Nej. Kommer inte ihåg. Varför var det så? Jag vet inte. Det var väl kanske att Lennon behövde syre på ett annat sätt. Liksom, eller behövde mer liksom vård, om man säger. Kanske. Så vi fick se Sam och Noah då. Jag tror det var så. Nu kommer jag inte heller exakt. Det är ju över en månad sedan det här. Det är också sjukt. Mm. Tiden går så jäkla fort här alltså. Ja, verkligen. Nej, men så då rullades jag till uppvaket.
Och det var väl lite, du var ju förbi där en gång. Mm. Och så sa du typ, men jag kommer tillbaka snart. Så kom jag tillbaka. Gjorde inte det. Då var du lite orolig. Jag hade ingen telefon. Jag kunde inte känna nedre delen av min kropp. Och inte röra dig heller. Nej. Jag skulle ju liksom ligga där tills jag kunde röra på benen och fötterna. Och det var så sjuk känsla och typ så här, kom igen. Bara ta ut typ. Men sen kunde ju det då efter ett tag. Ja, det var ju tur att du inte blev förlamad på den här gruppen här. Och då fick jag en glass. Så? Ja. Den missar jag. Ja, jag kommer ihåg det. Och så fick jag något att dricka också. För jag hade inte fått dricka och äta någonting. Ja, det var ju också sjukt, ja. De var så himla gulliga och med hela vägen. Ja. I alla fall från liksom operationen och framåt. Ja. Liksom. Ja, det tycker jag också. Ja. Så det är därför som man har så himla fin bild av det. Och att alla var verkligen så proffsiga och så gulliga. Sjukvården i Sverige är bra. Man glömmer lite vad som hände. Ja. Vi har ju lite olika bild på vad som hände sen efter uppvaket. Vad har du för bild av efter uppvaket? Att vi blev rullade till ett gemensamt rum på förlossningen. Ja, fan kommer jag inte ihåg. Det har du sagt, ja. Men då i alla fall frågade de om jag vi ville ha vår men den här brickan som man alltid får efter förlossningen. Fast den fick vi inne på BB. Jo, men den fick vi inne på BB. Men då kom hon in till oss och frågade om vi ville ha brickan nu eller om vi ville ha mat istället. Och då sa vi att vi ville ha mat. Så då fick vi brickan till frukosten på BB. Fan, jag kommer inte ihåg vilket rum det var. Var jag ens i det rummet? Men ja, det var du. Okay. Jo, men var då sa de att när jag kommer in till BB så skulle jag duscha. Och sen när vi kom in på BB så ville jag verkligen duscha. Och då var de så här, nej, men det kan du inte göra. Eftersom att jag hade ju kateter då. Ja. Så jag hade ju liksom inte varit och kissat eller någonting. Nej, det bara, jag vill duscha med en gång. Bara sladdar och slangar och grejer. Det bara, kan jag få duscha? Ja, men det är klart att man ville be. Nej, ja, det är klart. Det är ganska skojigt. Nej, men då kom vi till BB. Och barnen var ju uppe på IVA då. Neonatal IVA, så det är två olika. Neonatalvård är ju vård för sjuka barn och för tidigt födda barn. Ja, jag tror det. Typ, något sånt. Ja. Och de har två olika. IVA-avdelning är ju mer intensiv vård. Och så har de neonatal, liksom den vanliga avdelningen då, som inte är för intensiv vård. Mm. Ska bara kolla vad klockan är. 18.35. Ja. Så vi fick ju tillbaka till BB då, ja. Och barnen var uppe på IVA. Två våningar upp. Ja. Och det vet jag många liksom, som har gjort kejsarsnitt eller sådär. Att det kan vara väldigt jobbigt att inte få vara med barnen direkt. Och det kändes ju väldigt konstigt. Men vi var väl ändå väldigt förberedda på att det skulle bli så. Ja, jag tror det. Ja. För det var inte, jag tyckte inte det var jobbigt. Det var ju bara att man åkte upp dit. Vi fick ju vara där uppe hur mycket vi ville. Sen var det svårt för dig, för det var ju sängliggandes första dygnet. Ja, jag satt i rullstol väl två dygn. Ja. Eller så, ja, typ. Men Jonas körde ju upp mig och vi gick upp tillsammans. Men det var ju verkligen så här, är det okej att vi kommer in nu? Mm. Alltså, barnen var ju under deras vård. Mm. Och sen hade jag ju min återhämtningsprocess. Liksom att jag kunde inte gå och alltså jag såg ju fortfarande gravid ut, det gör man ju efteråt. Ja. Och jag vet, många sa att, men gud, känner du inte lätt nu? Och liksom ingenting hade ju hittat tillbaka än, så att mina organ och tarmar och allting, det kändes ju bara så tungt liksom. Det satt ju inte på plats. Det tog ju ett tag liksom. Och det var väl också det, vi var ju på, totalt sett var vi på sjukhuset 31 dagar exakt, 17 maj. Åkte du in, sen kom jag ju in 18 maj. Ja. Och så fick vi åka hem 17 juni. Ja, med hemsjukvård då. Så det är ju exakt 31 dagar. Ja. Och då var det ju liksom att vi var ju på BB så länge jag var under vård. Så när jag skulle skrivas ut därifrån, då skulle vi få ett rum på neonatal. Och det var ju så här, när jag skulle skrivas ut, det kändes ju som att jag hade genomgått den sjukaste grejen någonsin. Mm. Och så bara två dagar senare, ja men nu är vi färdiga, är du färdigvårdad liksom? Ja. Okay. Ja, och så det var väl liksom som ett vanligt kejsarsnitt, men det känns ju som en så sjukt stor grej. Ja. Att man snittas upp liksom och ja. Och för övrigt, på alla era kommentarer ni skrivit, hela den här resan med gravid vecka för vecka har varit så sjukt rolig. Och jag har varit inne och läst varenda kommentar på alla klippen som vi har släppt. Jag har inte haft möjlighet att svara er alla, varken på YouTube eller på Instagram. För det har skrivit, alltså
Du får 70 meddelanden om dagen eller någonting på din Instagram. Men jag är helt chockad, alla är så himla fina. Sjukt och gulliga och vi ser allting, det var det jag skulle säga bara. Vi ser verkligen allt, men vi har inte tagit oss tiden att svara alla faktiskt. Det har inte funnits tid eller möjlighet att göra det, tyvärr. Mm. Men vi ser det i alla fall och vi är jättetacksamma och sjukt glada för alla fina kommentarer och grattisönskningar och lyckönskningar och tips och tankar och idéer och sånt där. Det har varit fantastiskt tycker jag. Verkligen. Väldigt fint av er. Och sen är det så här också. Kan inte du göra trumvirvel? Så ska jag berätta. Eller ska du berätta? Eller ska jag berätta? Är jag en trumvirvel då? Nej. Vi har startat en egen YouTube-kanal. För nu, tyvärr får jag säga, så lämnar vi ju gravid vecka för vecka. Vilket har varit en sjukt rolig resa och alltså så härligt bara kunna titta tillbaka vara en sån sak på sin egna graviditetstid och alla liksom fina människor då som sagt som har kommenterat och följer oss och har skrivit till oss, vi får ju meddelanden varje dag om önskningar att vi ska starta en egen YouTube-kanal. Så det har vi gjort nu. Den finns länkad här, den heter Familjen Ljungebrant. Så att vi har inte släppt något klipp där ännu, vi har släppt en liten teaser-video men inget klipp ännu, men vi har spelat in och det kommer ett klipp där snart. Så något klipp i månaden kanske ni kan få av oss eventuellt om jag får med henne på det spåret, annars får ni nöja er med mig. Och barnen såklart, det är viktiga. Men vad ska vi göra i den här kanalen egentligen? Vi ska följa vårt liv och vara med på lite husbygge. Få göra lite Q&As och få lite tankar och idéer hur vi uppfostrar våra barn och så vidare och så vidare. Så att det händer ju mycket i vårt liv. Så att det tänkte vi skulle vara lite kul att få dela med oss av det till er. Tack för att ni kollar på kanalen och glöm inte att det finns massa andra härliga personer att följa här på Gravid vecka för vecka som ja, men det var ju massa nya folk som har kommit in sen vi började spela in här också. Mm. Så att de har ju alltid någonting kul att visa, att släppa. Så får vi tacka för oss. Det här. Ha det bra. Ha det bra. Hejdå!